Robin, 1-1 i Skåne-derbyt, 0-0 väldigt länge, sen hände allting på en gång. Vad säger du om den här matchen? Vi kontrollerar större delen av matchen. Vi har mål. Det känns som de går ner på knäna då, just i det tillfället. Sen gör de mål i anfallet direkt efter. Det är en rena hönsgården i vårt försvar. Vad hände där egentligen? Var vi inte riktigt på tårna direkt efter vårt egna mål? Nej, jag vet inte. Folk firar väl fortfarande vårt mål. Jag vet inte. Det ska inte få hända. Nu har vi gått utan vinst i Allsvenskan sen IFK Norrköping. Men vi leder ändå trots allt med 6 poäng. Ändå ett styrkebesked kanske? Ja, så länge vi leder med 6 poäng så är det ju bra. Det är positivt. Men vi ska ju slå alla lag då. Nu får vi fan ta oss i kragen. Till på onsdag vända den här sviten för det är inte likt MFF. Att gå från en match som Juventus borta till HIF hemma, är det bra att det kanske var just HIF som mötte den här gången? Ja, det men jag tror också att vi är inne i slutet av säsongen där alla poäng är viktiga. Jag tror inte det spelar någon roll egentligen vilket lag vi hade mött. Inte för min egen del i alla fall, utan nu är vi så nära slutet så nu är det fokus på varenda minut. Jag var ju själv inte med nere i Italien. Man måste fråga hur var den känslan att ta in på den stadion mot Juventus i en tävlingsmatch? Det var en skön känsla. Det är Champions League, hymnen, grymma spelare att ställas mot. Så det var bara positivt förutom resultatet. Du fick göra ett par svettiga räddningar också. Ja, det blev det. Stort tack och lycka till.